enligt traditionerna många år tillbaka så har MIG tillsammans med Göteborg Kompani och idag Claes Bjerkne varit frukostvärd för den här aktiviteten. Det här är en typ av årsfinal kan man säga, där vi samlar ungefär 400 personer, många Göteborgsambassadörer och många MIG-medlemmar. Ja, jag tror att vi behöver lite nya målbilder för hur vi vill utveckla vår stad och skapa framtidsfrågor och bygga för och utveckla för våra ungdomar, barn, barnbarn och deras barn. Det handlar inte bara om return of investment på 10-20 år, utan det kanske handlar om 50-100 år. Det är de lite längre perspektiven. Och vi måste ta ansvar och engagera oss och skapa förutsättningar för kommande generationer som de som har levt före oss har gett oss bra förutsättningar att bygga vidare på och skapa ett gott liv för oss. Vi har lyssnat på och sett Göteborgs Lucia-kår. Vi har träffat nya domprosten Karin Bustrand och mycket fina tal och inlevelsefulla sådana som handlar om framtidstro. Det har varit jobbiga tider förut och det har blivit bättre tider, och att det har väldigt stor betydelse hur vi människor hanterar andra människor. Att vi visar uppskattning, att vi lyssnar, att vi bryr oss ute i det vanliga livet. Det betyder väldigt mycket. Det skapar en annan atmosfär än om vi bara kritiserar och gnäller och är passiva och inte bryr oss.